Hej på er! Jag tänkte göra en annorlunda video idag. Och det handlar om lifehacks. Och jag tänkte dela med mig av 7 stycken, tror jag att jag har uppskrivet, som jag dagligen använder. Och det här är första gången jag, det är bara mig ni ser. Men jag tänkte för att uppdatera på kanalen och för att få en video, så tänkte jag att jag gör en annorlunda video, så får vi se när Susanna kommer och är med. Men hoppas ni vill se. Ni vet när man har sån här tejprulle och man håller på att peta den här ändan upp. Mitt lifehack går ut på att när ni har fått ändan efter den tiden man har försökt, så viker ni en liten så här. Och sen när det sätts fast så har ni den här ändan så att ni får tag i när ni ska använda tejpe nästa gång. Så det har jag använt och det funkar ju som sagt. Istället för att behöva ta tiden med att skrapa upp och så. Så det här är ett lifehack. Nästa lifehack jag tänkt dela med mig om. Det är mer ett vad heter det, natur liksom, det är bra för miljön. När man ska tvätta ansikte och så använder man ofta sån här pads eller vad heter det, så bomulls. Men istället att du måste köpa sån här nya hela tiden och slänga efter engångsanvändning, så använder jag mig utav en sån här. Och de går i tvättmaskinen. De går i tvättmaskinen. Så de blir rena också efter man har satt dem i tvättmaskinen, så det blir inga några rester av smink eller orenheter. Men det är viktigt att ni tvättar dem regelbundet, för som sagt, om ni använder de här för många gånger så till sist så blir de ju ohygieniska, så som sagt. Men det var mitt hack för att sluta använda en gång sån här. Det är nästa lifehacks. Behöver man sin telefon och sin kamera. Det går alltså ut på att man kan ta bilder utan att behöva hålla i telefon. Med den här, det börjar räkna ner. Nu minns jag inte hur mycket, men är det 3 sekunder eller liknande? Så du behöver inte alls hålla i telefonen. Men det enda man ska göra är att visa handen upp. Jag ska se om jag får. Där. Nu ska jag visa. Nu har kameran här på plats. Och där. Så, ett fungerande lifehack number 3. Det är väldigt smart om man får telefonen att stå och sen tar en bild där. Så det är ett användbart lifehack som jag kan använda mig utav, som fungerar. Nästa lifehack handlar om du ska ha en hoppare eller någonting som har de här banden vid luvan eller runt midjan eller vad det kan vara. De brukar alltid när man får sätta i byke, så brukar de kunna lossna ifrån och så måste man själv börja trä
om dem när man har byggt. Mitt lifehack är att göra en nästan som en vanlig knut. Men jag lägger så här. Det är liksom vanlig knut, men du drar bara ena den här igenom. Men lägg det inte för spänt, för det kan ju dra åt i bykmaskin. Och sen får du försöka öppna den när det är. Men jag lagar den lös, så att det är lätt sen när man den kommer från bykmaskinen och får den upp igen. Men det är ett lifehack som du behöver en gång börja trä om allt på din tröja. Nu står vi i mitt kök och nästa lifehack är en gurka behövs och en kniv. För nu ska vi nämligen köra på rätt sätt. Jag har gjort fel i många, många år och nu finns det en lösning. Istället för att köra, jag vill ha dem liksom i fyra bitar. Istället för att köra så och så. Nu har vi fyra bitar här. Så tar du större del av gurkan, en sån här bit ungefär. Kör. Och sen kör du den här vägen. Så har vi två stycken sån här delar. Och så kör du den en gång till, så då får vi sån här bit. Och sen kör du. Så fick vi flera istället än bara fyra gången. Det är ett bra lifehack. Man kan laga till sallader, det går mycket snabbare. Och jag har ett marsvin, så det går mycket snabbare att göra på det viset. Nu tänkte jag visa ett lifehack som jag har lärt mig för inte så länge sedan. Och det är då att när man har diskborsten, så den kan börja se, den får en massa smuts på sig. Och för att lösa det och istället för att slänga, för att det kan hända emellanåt att det blir direkt om du diskar en stekpanna till exempel, så kan den bli brun och det vill inte riktigt lossna. Så det här lifehacket, istället för att du slänger och måste köpa en ny, så sätter du den i diskmaskinen. Nu har jag den här. Sätter den sådär, så hålls den. Så nu är den då som sagt där. Och nu ska jag sätta igång den här. Och sen tänker jag att jag visar resultatet. Nu är diskmaskinen färdigt. Så jag ska ta ut den och så ska vi se på resultat. Ska hitta bra ljus. Den blev så nästan som ny. Och det där löser problemet, så behöver man inga köpa ny diskborste hela tiden. Så det är ett lifehack. Mitt sista lifehack för den här videon handlar om när man ska byta kattsanden till om man har kattor. Så jag har nu här en sån här påse. Och det gör det lättare när du ska byta. Man får liksom kattsanden med så här. Så istället för att du måste börja hälla från kattlådan in igen.
roskispåse eller något, så är det behändigt att ta det så där bara. Och, men det kommer som sagt, det blir kiss kvar i lådan så man får ändå tvätta. Men du behöver inga, du slipper att hamna städa efter dig att katt sand får på golv och sånt. Så det är väldigt behändigt. Jag ska visa hur du sätter på det sen. Så där. Så det enda som behövs, de här finns att köpa i en vanlig matbutik där på djursidan såklart. Och de är färdiga att det är bara att dra, så får du en påse. Och sen häller du, drar du upp den, sätter den runt alla kanter, platta ner lite för sanden ska ju komma där. Sen är det bara att hälla kattsanden rakt i påsen. Så. Och så har du. Så är det fint. Jag tänkte bara säga att jag vet inte om alla katter vill få i sandlådan av att det är plast och så. Och de kan ju klösa sönder om de, om det inte är tillräckligt med sand så kan de ju få igenom plasten. Men det är värt ett försök för det är så mycket lättare att tvätta och få all sand med på en gång istället än att missa hälften för liksom på utsidan av själva roskisen. Så jag tycker att det här är ett jättebra lifehack. Och nu har vi gott. Så ja, det är värt ett försök. Jag har liksom, sen jag testade så har jag bara använt det för mina katter så har inte någon skillnad fast det är plast. Och det går nog dubbelt snabbare och får det tvättat och bytt sanden i när man har en påse färdigt med all kattsand. Så ja, det här var då mitt sista lifehack. Och hoppas att ni får nytta av någon dera. Får nytta av någonting jag har visat. För det var lite gott och blandat i den här videon. Men det var min första video som jag är ensam. Och hoppas det är okej. Men det är bara för uppdatering. Men hoppas ni har gillat den. Och kommentera gärna om ni har testat någonting och vad ni tyckt. Och om ni har andra lifehacks som är användbara får ni också dela med er. Så får ni ha det så jättebra. Så ser vi när vi uppdaterar igen. Men jag ska tacka för mig. Hej då!